lite bränd. Jag är bromsad. Jag skulle vilja överleva min 40-årsdag, men det är så. Ja, men det är bara hälften kvar. Vadå hälften? Tillbaka? Nej, det är inte. Nej, men för fan, du behöver inte åka så fort då. Och så hänger man alla till. Nej. Åker vi bort nu, eller? Annars är det ingen. Jo, Anki ska åka. Vilken av? Anki.